Vi i Hemteam tar emot dig när du kommer hem. Vilken typ av hjälp och stöd du får beror på dig och dina behov. Ändras behoven, ändras också hjälpen. Snart hemma. Att komma hem till sina egna saker känns oftast bra. Hemteam ser till att du kommer i ordning när du väl är hemma.